Då ska vi välkomna Torsten Johansson från Kungliga biblioteket, enhetschef för enheten för dagstidningar, radio och TV. Och har tidigare även jobbat som fotokonservator och med filmkonservering. Välkommen Torsten. Tack. Nu ska vi se, aldrig verkligen. Där. Jättebra. Jag har valt så här att kalla det här, det fanns en dröm. Och dela den drömmen, den har blivit verklighet som ni kommer att höra. Och andra delar, den har inte blivit helt det som jag och som KB gärna vill. Vi är inte helt i mål. Så jag ska ta er med på en berättelse. Det är 6 års jobb på 30 minuter. Det blir en konst där. Vi får se hur det går här. Men lite om vad KBs dagstidningssamling är för att ni ska förstå vad vi har försökt att göra. Samlingen består av ungefär 130-140 miljoner dagstidningssidor. Och jag är så lycklig lottad att jag jobbar på en institution som har en lag bakom sig. Så våra samlingar, de byggs upp genom pliktleveranser. Vilket är väldigt skönt. Det är ingen som kan säga nej när jag kommer och frågar efter deras tidning. Den ska in. Så varje år så växer samlingen med någonstans mellan 2,2-2,6 miljoner tidningssidor. Så det här talet, det bara växer och växer. Så antalet hyllkilometer, jag gillar det här med British Library, men vi har ungefär 30 hyllkilometer dagstidningar som vi ska hantera. Och så här ser det ut där vi förvarar våra dagstidningar. Och några av de komplicerade sakerna med att digitalisera dagstidningar är att dagstidningar är ganska stora, i alla fall när vi pratar historiskt material. Så mäter de största ungefär 60 gånger 90 cm i sidstorlek. Och när de ska passera skannar så ställer det till vissa problem. Och det ställer också till problem för min personal när vi ska hantera och plocka ner de här stora volymerna ute i Bålsta. Det ställde också till problem för biblioteksvärlden. 1979 så hade skolan sparat pengar. Och i den världen som vi alla jobbar i kulturvärlden, när man ska spara pengar, nu är jag lite tuff, vad är det då man först gör? Jo, då tittar man på sina magasin. Vad har vi i vår magasin som vi kan spara på? Och då är det som lite otroligt nog att tidningarna, de tar stor plats. Så då vill man titta lite närmare på tidningar. Och då bestämde man sig för att göra en utredning. Och man kom fram till den här utredningen att man kunde spara plats och man bestämde sig för att mikrofilma de här dagstidningarna istället. Och skicka den här mikrofilmen ut till de här andra pliktbiblioteken i landet. De andra forskningsbiblioteken. Så från 1979 fram till 1 januari 2014 så mikrofilmade allt svensk dagspress. Och idag så omfattar KBs mikrofilmsamling ungefär 70 miljoner tidningssidor. Det är alltså ungefär hälften av dagstidningssamlingen som finns på mikrofilm idag och som är tillgänglig. Och så här tillgängliggörs det. Jag gissar och jag vet att det ser ungefär så här ut på många bibliotek, för det är många som har vår mikrofilm. Folk kommer, på KB är det husets mest populära läsesal. Och här kommer alla möjliga yrkeskategorier, alla folk. Tidningar är jättespännande, därför att tidningar berättar historier från nutid. Alltså de berättar samtidens syn på historien. Och det är det som är så spännande med just dagstidningen. Jag står inte här och säger att mikrofilmen var dålig. Lyssna, jag säger absolut inte det. För mikrofilmen var öppningen för tidningssamlingarna.
Utan mikrofilmen hade aldrig biblioteks- och forskningssverige kunnat få tillgång till tidningsmaterial. För tidningsmaterialet har så dålig kvalitet så bara några få bläddringar gör att det går sönder. Så det har varit helt omöjligt att tillgängliggöra de här massorna utan mikrofilmen. Men mikrofilmen har en nackdel och det är det i rullform. Så det är inte så lätt att hitta det man gärna vill. Och nu när den här fantastiska digitala tekniken kom, då öppnade sig helt nya möjligheter. Därför den stora grejen här är just det som nämndes i någon tidigare föredrag. Att man kan OCR-tolka texten. Man kan göra varenda ord, varenda bokstav i den här tidningen sökbar. Och det är det man gärna vill. Så det här är nyckeln. Därför att just det, på det här sättet så kan man öppna de här gigantiska samlingarna. Just den här formatkonverteringen som man hade på mikrofilmen, den kommer man också få i den digitala tekniken. Sen undrar många, vi skriver 2016 idag. Och det kan kännas som om vad har hänt på Kungliga biblioteket innan Torsten står här och pratar? Har det hänt något? Och egentligen så tycker jag ibland att Kungliga biblioteket blir utsatt för lite orättvis kritik. Kungliga biblioteket var ganska tidig ut med just tidningsdigitalisering. Redan 1998 till 2004, då var man inne i ett intressant digitaliseringsprojekt tillsammans med de andra nordiska nationalbiblioteken som kallades Tiden. Och i det tidningsprojektet tittade man speciellt på OCR. Men när det här projektet löp ut 2004 så var det enda landet som fortsatte någonting med det här de hade hållit på med. Det var Finland. Och de har ju idag ett uppbyggt digitaliseringscenter uppe i Mikkeli. Där de digitaliserar och konserverar dagstidningar och andra böcker och så. Men ingen av de andra nordiska länderna fortsatte. De andra nordiska länderna är ungefär i samma status som vi är idag. 2008, då var Gunnar Sahlin på ett EU-möte. Och när Gunnar Sahlin kom hem till KB, då blev jag och Erik Sira kallade till ett möte. Och så sa Gunnar, jag har gått med ett projekt. Vi ska lämna, det var i april månad, vi ska lämna 250 000, jag har lovat att vi ska lämna 250 000 tidningssidor till jul. Oj, kan ni fixa det? Vi hade på den tidspunkten inte en enda digitalisering tidningssida. Det var lite tufft, kan jag säga. Men jag har Gunnar att tacka för där vi är idag. Därför det var början till det som ni ska höra nu. Det var startskottet, det där uppdraget. Därför, de här 250 000 sidorna, de gjorde vi själva med lite hjälp av MKC på KB. Och idén där var att titta på det här begreppet massdigitalisering. För normalt när man jobbar i digitalisering, i alla fall där jag har jobbat på de institutionerna, då är det ofta enstaka sidor, enstaka objekt som man hanterar i digitaliseringsprojektet. Men när vi pratar dagstidningar, då spelar det ingen roll att digitalisera en tidningssida. Det är inte det som är intressant. Det är den stora massan som är intressant att få fram. Och då måste det alltså till rationella metoder som sprider ut mycket textinformation helt enkelt. För att forskning och besökarna ska få det de vill ha. Så då behöver vi leta efter metoder som kan hantera det. Och när projektet var slut så kunde vi konstatera att vi är på KB är kanonduktiga när det gäller att ställa kvalitetskrav på bilder och så. Och vi är duktiga på det här med OCR.
Men det här att producera stora mängder acider i ett flöde, det hanterar vi inte riktigt. Helt enkelt. Vi går på för mycket möten kanske. Det är kanske det som händer eller något sånt. Så därför så började vi titta oss om efter någon vi kunde jobba med. Och just då så letade också Riksarkivet efter någon som de kunde jobba med i likvärdiga projekt. Så vi fann ganska snabbt tillsammans. Och vi insåg också att ska vi göra någonting här så, så kommer det att kräva pengar. Så därför gjorde vi en gemensam ansökning till EU:s strukturfonder om att göra ett utvecklingsprojekt där vi skulle bygga upp rationella och effektiva metoder för massdigitalisering av historiska dagstidningar. Och för att kunna utnyttja MKC och så för att göra det tillgängligt för användarna. Och det projektet kommer till att gå under namnet DigiDaily 1. Och det har ni kanske sett. Resultatet av DigiDaily 1 är den här kedjan. För det är så här produktionen går till. Vi har en metadatainsamling. Dels så skickas allt metadata som vi har i våra register på KB upp till MKC. Det hämtas på automatik för vår databas upp i MKCs produktionsdatabas. MKC preparerar materialet. Sen sker själva bildfångsten. Och det finns olika skanningsmetoder. Jag ska inte gå in på det. Men den är, som är mest använd till det materialet lina en mangel. Det är ungefär som när ni kör, om ni manglar hemma. Så kör ni in så, whoop, och så tar den, fångar den bilden på båda sidor. Så det är ganska effektivt. Kvalitetskontroll. Ofta när man går in i sådana här projekt så är det den här man prutar på. Jag ville absolut inte pruta här. Därför att jag vet att vi skulle producera väldigt många miljoner sidor och det måste vara en viss kvalitet på det som kommer ut i andra änden. Jag hävdar att det måste... Forskaren och besökaren som kommer till Kungliga biblioteket måste kunna lita på att på innehållet i det här materialet. Det kan inte vara skapat hur som helst. Så därför så är det väldigt viktigt att komma överens om till exempel, vad är en bra bild? Det kan bli ganska häftiga diskussioner kan jag säga. Vad är bra textkvalitet? Vad betyder det för eller och vad betyder det för bildpriset? Sen här därför att underlaget för att göra en god bit bra OCR läsning är bildfångsten. För är bilden dålig för OCR resultatet bygger på kontrastförhållandet mellan bokstavet på sidan och pappersobjektet. Så att är det dålig bildfångst, då får du också ofta ett dåligt OCR-resultat. Så bildfångsten måste vara optimal. Så här ligger då OCR-lästolkningen och också en artikeluppmärkning. I vårt, vad ska man säga, kravställning mot MKC så står det i vårt avtal att bildfångsten ska uppfylla 300 ppi och man ska leverera JPEG 2000 och sånt här. Det står också några intressanta grejer om kvalitetskontrollen därför MKC är inte ålagt att titta på varje fil som de producerar, men det är ålagt att titta på en viss procentdel av det de producerar. Så det är väldigt strikt reglerat och det är inte personalen själv som plockar ut det, datorerna på MKC som gör urvalet. OCR, vi hade
tunga diskussioner om vi skulle sätta på en riktighetsprocent på OCR. Men vi kom fram till, när vi började titta på priset, att det var inte rimligt. Alltså tidningstrycket, en tidning är inte gjort för att det är inte jättebra kvalitet på trycket. Det kan svänga väldigt mycket. Så är det väldigt dåligt tryck, då får man heller inte bra OCR. Så därför så har vi faktiskt idag inget krav på OCR. Kostnaderna skulle bli för höga helt enkelt. Och det kan man diskutera. Det är absolut diskutabelt. Vissa andra länder har valt att skicka sitt material till utlandet och då är det folk som sitter och rättar på hand. Det här Kungliga biblioteket, vi har inte råd med det helt enkelt. Och vi vill gärna ha mer tidningssida digitaliserad än 100% korrekt OCR. Det som var skönt med Digidel i ett, det var när vi hämtade in utländska forskare och professorer på bildfångst och digital teknik för att evaluera det vi hade gjort. Och det är ju väldigt skönt att kunna gå ut där ett projekt för att veta man är världsbäst. Så vi var ju ganska malliga där, kan jag säga. Det gjorde också att vi, när vi fick fram och räknade fram till ett sidpris här, så kom vi fram till att vi faktiskt kunde digitalisera billigare än vi kunde mikrofilma, vilket var intressant. Och vi var också i ett skede där plötsligt mikrofilmingspriset började eskalera uppåt och det började bli svårt att få tag på film, det började bli svårt att få tag på utrustning, det började bli svårt att få tag på kunnig personal. Alltså uppfyller den kvalitet som vi ställde på filmen. Och det är en intressant utveckling i den här digitala världen. Nu är det tufft för Torsten Johansson här. Men det finns någonting konstigt i den digitala världen. Digital bild, alltså fotografi, det handlar ju om optik och ljus. Visst gör det? Att fotografera betyder att teckna med ljus. Men i Sverige, då tar man bort alla fotoutbildningar. Så det ni behöver, den kunskapen som ni behöver få in på era institutioner, den kommer ni inte att kunna få på sikt. Så. Ja. Lite sidospekt. Vi förde också samtal med utbildningsdepartementet om att få lov att gå från digital teknik, från mikrofilm till digital teknik. Och vi fick en bekräftelse på att det var helt okej. Men vi hade byggt upp en teknik för historiskt material. Och om vi skulle göra det bytet så var vi tvungna att göra lite mer utveckling. Så vi fick ytterligare pengar i något vi kallade Daily 2. Och då har vi helt enkelt anpassat tekniken för det löpande inkomna pliktmaterialet. Och i det projektet här, i det första digitaliserade vi 3 miljoner sidor. Här har vi också ungefär digitaliserat 3 miljoner. Och det är bland annat Expressen, Dagens Industri, Göteborgs Aftonblad bland annat. Apropå Göteborg. Men därför i de inkomna pliktleveranserna, där var vi tvungna att hantera editioner också. Och det gjorde vi inte i det första historiska projektet. Bara för att ge en bild om att digitalisering, ni vet ju alla att digitalisering är inte gratis. Det vet ni. Men alltså att göra det här som vi har gjort har kostat ungefär 55 miljoner kronor. Det är inte små pengar. Och Kungliga biblioteket har varit inne med ungefär nästan 15 miljoner. Vi bestämde oss för att nu lämnar vi mikrofilmen och det gjorde vi första 2014. Sen dess har vi digitaliserat alla inkomna pliktleveranser. Vi hade faktiskt lovat biblioteken, vilket jag är väldigt ledsen för, men vi hade faktiskt lovat biblioteken att
ni ska få hela 2013 på mikrofilm. Men det här bolaget som vi jobbade med som mikrofilmade åt oss, de sa upp sin personal för tidigt och de strulade en hel del på slutet. Så vi kunde inte göra den leveransen. Så då tänkte vi, ja men då finns det ju fortfarande någon som mikrofilmar, i Finland mikrofilmar de bland annat. Så tänker vi, då lägger vi jobbet upp dit. Men när vi gjorde det så fick vi överklagande på det jobbet. Och då tröttnade jag, måste jag säga. Så därför är det här också digitalt idag. Så de delarna är 2013 som biblioteken inte har på mikrofilm idag. De finns digitalt idag. Och idag är det så att vi har precis samma leveranstider, till och med bättre in mot KB. Fördröjningen på pliktleveransen är ungefär 2 månader innan det är uppe i gränssnittet. Vi har också utvecklat ett gränssnitt som ligger på tidningar.kb.se och jag hoppas att ni... Jag är inte säker på att vi hinner ta en titt in dit idag, men om vi hinner, eller om vi inte hinner, så springer ni när ni kommer hem i natt. Där på festen ikväll, och vi skulle ha fest ikväll. Så springer ni hem och så går ni in på den där sidan, så botaniserar ni lite där. För ni kan faktiskt komma åt gränssnittet från er privata dator. Däremot kan ni inte komma åt allt material. Och vi vill gärna både kunna visa historiskt dagstidningsmaterial och vi vill också kunna visa de nya pliktinnevererade sidorna. Och idag i gränssnittet så ligger det ungefär 11,5 miljoner sidor. Och jag tycker det är ganska imponerande faktiskt. Jag tycker vi har gjort ett bra jobb. Och då kan man ju börja räkna, för det sitter jag och gör. Men vi är alltid lite nyfiken på hur mycket gör vi. Och vi har gjort ungefär 7% av den totala samlingen. Och de här 11,5 miljoner sidorna, de innehåller idag allt löpande inkomna Svenska Dagbladet, Aftonbladet, Dagens Nyheter fram till 2004. Och när det är så är det fördi att vi har haft ett avtal med Dagens Nyheter om den här digitaliseringen. Och Dagens Nyheter, de ville inte ha mer än 1992. Så därför så pang, för vi har inte annars pengar till att digitalisera historisk dagspress. Vi har bara pengar till att digitalisera pliktleveranser. Så därför är det lite konstigt, men vi håller på att fylla på här. Så har vi Expressen, Dagens Industri, Göteborgs Aftonblad och sen, jag ska prata sen, Signalen är faktiskt en ny tidning som har kommit upp här. Och vad är så tillgängligt? Det jag provar att säga förut. Allt digitaliserat material är orättvist. Och det är jätteorättvist, men det är bara så det är. Det är tillgängligt på Kungliga biblioteket. Så när du kommer till mikrofilmsläsesalen så kan ni titta på allting. Och vi har tidigare hållit jättehårt på 150-årsgränsen. Men vi har släppt igen här. Idag är material fram till 1900 tillgänglig i gränssnittet. Och sen kommer det mycket spännande. Det här gillar jag också, de här ringarna här. De är också intressanta. Jag brukar visa dem när det är politiker där. De gillar sådana ringar, tror jag. De här 11,5 miljoner sidorna, för det är det som blir det tråkiga. För jag puttar ju egentligen bara in det som är upphovsrättsskyddat. Förstår ni? Jag har bara pengar till att lägga in det som är upphovsrättsskyddat. Att de 11,5 miljoner sidorna, då är det alltså bara 1,7% som är fritt tillgängligt. Alltså, det är ganska intressant. Och om man ser det i förhållande till den totala tidningssamlingen, kan ni se sträckor överhuvudtaget? 0,13%. Ja. Jag tycker vi inte har nått vårt mål, och det tycker inte är det många som tycker heller. Men vi vill gärna ha ut det här till pliktbiblioteken. Alltså, det måste ut i landet.
Så vi jobbar jättemycket för att hitta lösningar för pliktbiblioteken här, men förhandlingarna mot de här upphovsrättsorganisationerna är väldigt låsta. Och vi har också haft möten med överbibliotekarierna, och vi har faktiskt bestämt att, för det här tangerar också det här, vad är ett pliktbibliotek till för? Och nu har vi bestämt att vi ska dra oss lite tillbaka. Det är inte alltid klokt kanske bara att betala. Men det är också något intressant här som jag kännetecknar för mikrofilmningen också. Och som också känns som en tecken i digitaliseringen. Jag tror ni känner igen det utifrån era egna samlingar. Att de här projekten ofta har en tendens till att lyfta fram det stora Sverige. Alltså i mina samlingar så är det Dagens Nyheter, Dagens Industri, Bappel, allt det här. Men det är pyttelilla Sverige. Det är lokala Sverige. Det kommer aldrig dit. Det är de samlingarna som ligger ute i Båstad som inte är på mikrofilm idag och som kommer att dö. För de kommer att dö. Jag lovar. Det är tidningspapper. Det kommer att dö. Så är det. Så det är också en fråga om demokrati. Och sen bara jag ska hoppa här. För jag vet att jag har mycket tid kvar här. Jag var så lycklig lottad, eller jag säger jag, Kungliga biblioteket var så lycklig lottad. Att få 10,4 miljoner kronor till digitalisering är äldre svensk dagspress. Nu, i år. Och under de nästa 2 åren så kommer vi att pumpa ut de här 30 titlarna. Och eftersom ni nu ser dem, för jag inser att det är för smart att skriva här. Så gå in på KB:s hemsida, där finns hela listan, och jag är säker på att ni hittar någon sida här som ni kommer att älska. Mm. Så håll koll på vår sida. Så kommer det något som är fritt tillgängligt, för vi kommer absolut, vi jobbar stenhårt för att få ut äldre historiskt dagspress. Tack så mycket. Tack Torsten. Jag tycker en fråga här skulle vi väl kunna ta, även fast vi har lite tidsbrist medan vi riggar om. Finns det någon fråga i publiken? Ja. De svensk-amerikanska tidningarna, hur går det med dem? De svensk-amerikanska tidningarna. Varför är de så intressanta? Hur går det med dem, var frågan. Det går jättebra. De kommer att komma 1 oktober 2016. Det vågar jag lova. Och jag kommer absolut inte att svika mitt lyfte. Vi har kommer precis hem från USA. Jag kom för 2 veckor sedan. Där vi har sett det första granskningsresultatet. Så det är på väg ut. Blir det fritt tillgängligt var frågan. Det finns en orsak till att ni inte får se det här i ett svenskt gränssnitt. Det handlar om upphovsrätt. Amerikansk lag ser ut på lite annorlunda sätt. Så då är allt fritt fram till 1923. Så därför så ligger det i ett amerikanskt gränssnitt. Så fritt fram till 1922. Och många av de här tidningarna rör sig runt århundradeskiftet, så flera av dem kommer då att ha hela publikationen där. Det finns, västkusten har vi ett speciellt avtal med, så de kommer att ligga i hela sin längd. Och sen jobbar vi stenhårt, för vi har inte digitaliserat alla de här än, för det har vi inte pengar till, men vi jobbar också stenhårt där för att få pengar. Den här samlingen är inte jättestor. Den är på ungefär 2 miljoner sidor totalt. Och jag hävdar, det är absolut mitt mål. Jag vill digitalisera alla svensk-amerikanska tidningar. Det måste vara möjligt. Det är bara 2 miljoner sidor. Det är inte omöjligt att skaffa pengar. De ska ut. Mm, bra. Tack, bra. En applåd för Torsten.